Bra powerplay spelar Sverige. Och där är powerplay-tiden också ute. Olli Palola i spel. Kommer från båset och där smäller det. Palola i mer något som liknar en kollision. Kanske. Med Patrik Lund. Palola ut från båset. Lund kommer i full fart. Han såg väldigt otäckt ut. Vi såg ju situationen långt innan han uppstod. När Lund tittar upp, det är fritt på kanten, tittar på passet och sen när han tittar upp igen så kommer Palola från utvisningsbåset. Han kliver ju rätt ut där, vi ser att de inte stänga dörren än så... Ja, det är en rejäl tropp han åker på. Och det är klart, Palola kan ju inte gå upp i atomer där, han måste ju gå ut på isen och delta i spelet.